Alltså, gouache är verkligen... Hej! Välkomna tillbaka till min kanal! Gud vad kul att ni är här igen. Som ni har sett, och kanske tröttnat på, eller vill veta mer om, så har jag målat jättemycket med gouache på den senaste tiden, och jag älskar det. Alltså gouache är favoritens favorit. Så idag så tänkte jag att det är dags att jag pratar lite om gouache och berättar vad det är. För jag tänkte nämligen så här: bästa sättet, det är nog att göra en video där jag jämför akvarell, gouache och akryl. För att de här mediumerna är ganska så lika. Eller i alla fall så är ju akvarell och akryl väldigt lika gouache. Samtidigt som akvarell och akryl inte är så lika varandra. Jag vet inte, jag tänker att det kanske är lättare att förstå gouache om man redan förstår akvarell och akryl. Så jag tänker mig att jag jämför de här tre olika. Fast huvudfokuset i den här videon kommer såklart vara gouache. Innan jag kör igång så vill jag bara tacka alla er som tittar på mina videor och som prenumererar på min kanal. Och är det så att ni inte prenumererar än, så gör det om ni vill vara med i min lilla konstiga familj. Det skulle betyda jättemycket. Jag tycker det är jättekul att få kommentarer av er och att ni skriver till mig på Instagram och sådär. Jag tycker det är superkul och det får mig att vilja fortsätta, så att fortsätt så och lämna gärna en kommentar om du tycker att jag ska göra någon annan sån här video där jag tar upp något annat material som ni vill veta mer om. Så nu tycker jag att vi drar igång med den här videon. Man kan typ säga att gouache är en korsning av akvarell och akryl. För att gouache har egenskaper som båda de här två olika mediumerna har. Men de egenskaperna så, det går vi in på sen. När du köper gouache så kan den komma i antingen tub eller i en sån här pan. Det heter pan på engelska, jag har inte koll på svenska ordet. För jag kollar mest på engelska videor och så. Jag blir lite så här koko när det kommer till svenska språket. Men i alla fall, ni vet, såna här hårda små kuber. Men jag vet inte, när jag googlar på det så Penstore skriver pan också. Så vi säger pan, då vet ni att jag menar de här små fyrkantiga. Men det vanligaste här är att det kommer i tub. Det har jag märkt när jag har googlat på det, för att den enda pannen jag har hittat, det är den här som jag har köpt. Och jag vet faktiskt inte varför jag just köpte pan istället för tub. Jag bara kände att jag fastnade för den där. Så jag har ju den vita färgen, den är ju för sig i tub liksom. Ja. Och sen då akvarell, det kommer också i tub och i pans. Men det finns ju också, som ni vet, akvarellfärgpennor och, vad heter det? Akvarellmarkers. Men akvarellmarkers, vad jag vet, så är inte det samma pigment som i vanlig akvarell som är i tub och pan. Så att, jag vet inte om man riktigt ska kalla det akvarell, men det är väl en annan typ av akvarell kan man väl säga. Och så då till sista, akryl som kommer i tub och marker. Hur täckande är då de här färgerna? Om man jämför med akvarell, som inte är så himla täckande, den är ganska genomskinlig, och akryl som är väldigt täckande, så tycker jag då att gouache passar någonstans mitt emellan där. Att det är liksom mellantäckande, eller vad man ska säga. Alltså det är ju väldigt täckande om du målar på flera lager och så. Och det kan ju vara täckande från början. Jag vet att vissa börjar med ett tunt lager, alltså ett ganska genomskinligt lager, för de vill fortfarande se sin skiss. Och sen målar de på tjockare vart efter. Men jag gillar att gå på direkt, bara smäcka på tjockt med färg liksom, så att det är ju liksom så här, det kan ju vara mindre täckande och det kan ju vara väldigt täckande. Så jag sätter den där mitt emellan. När du målar med akvarell, då kan du ju liksom inte måla från mörkt till ljust, om ni förstår vad jag menar. Men det kan man däremot med gouache, eftersom att det är så täckande så kan du ju liksom måla över ljus färg på mörk färg, vilket du inte kan göra med akvarell, vilket jag gillar supermycket med gouache. Och det är samma med akryl, där kan du också måla från mörkt till ljust, för du kan också måla på. Så det är väldigt tacksamt om du skulle göra något fel, eller om du ångrar dig, om du vill göra lite annorlunda på det du redan målat. Då kan du liksom måla över med andra färger och det blir helt täckande och du kan liksom... Ja, men du skulle i princip kunna göra en helt ny bild på en gammal bild utan att det märks. Och det gillar jag jättemycket. Gouache kan ju användas tillsammans med akvarell, för att de är ganska så lika i hur de är uppbyggda.
pigmentet i gouache är lite grövre än vad det är i akvarell. Och det är därför gouachen är lite tjockare. Kombinationen jag brukar göra, det är att göra kanske en bakgrund i akvarell. Och sen typ en figur eller någonting i förgrunden som är i gouache. För att jag känner liksom att akvarell, det kan man få lite mer levande. Medan akvarell blir lite mer strikt, eller vad man ska säga, i... Ja, det blir inte lika flowy. Hur blandar man då ut de här olika färgerna? Det ska jag berätta för er. Om jag börjar med akvarell då. Akvarell blandas ut med väldigt mycket vatten. Det finns ju också en dry brush teknik. Men jag vet inte, jag ser inte så många som använder det och jag brukar inte använda det själv. Så att vi utgår från att akvarell, det använder man oftast mycket vatten till. Medan gouache kräver mycket mindre vatten. Och jag tycker det är så svårt att, så här, att förklara liksom exakt hur mycket vatten du ska ha när du målar med gouache. Jag skulle säga så här, gå på känslan. Det är det bästa. Om man säger så här, det ska inte vara för mycket vatten, den ska inte vara för flytande som akvarell. Och den ska inte vara för torr. Så att du vill hamna liksom någonstans där mitt emellan och få en krämig konsistens. Alltså jag lovar dig, du kommer känna det i penseln. Det kommer kännas så nice när du målar. Så att, ja men, du kommer känna det, tro mig. Och akryl då, det kan ju målas direkt från tuben utan att blanda ut med någonting. Men om du nu ska blanda ut akryl och vill tunna ut färgen lite, då skulle jag rekommendera dig att skaffa ett medium som du blandar ut det med. Man kan ju också blanda ut med vatten, men jag vet inte, det är ingenting jag direkt gillar att göra. För att, nej men jag känner så här, alltså, jag vill inte riskera att förstöra min målning. För det är så här, det jag har lärt mig, det är att vatten kan lätt förstöra akrylfärg. För har du för mycket vatten, jag tror att det är någonstans här, gränsen går typ vid 30% vatten, men det beror säkert på vilken typ av akryl du har, jag vet inte. Men jag har i alla fall lärt mig att om du har mer än 30% vatten så kan du riskera att färgen kommer spricka efter ett tag och att färgen inte blir lika beständig, så att den inte håller lika länge som om du inte skulle blanda ut det eller om du skulle blanda ut det med ett medium. Men om du vill få färgen lite krämigare och inte vill köpa liksom ett medium, så då kan du ju använda vatten, men typ bara lite liksom för att få det lite mer lite mer flow liksom. Men var försiktiga där om ni använder vatten och blandar ut det med, inte för mycket. Men nu var det ju inte akryl vi ska prata om. Den bästa egenskapen med gouache, det är att man kan återaktivera torkad färg både på paletten och på målningen, vilket jag tycker är så jäkla nice. Ja, man kan alltså aktivera färgen, och det här, alltså jag, det. Ja men det här är liksom varför jag älskar gouache så himla mycket. Men, alltså man får passa sig när man ska köpa gouache, för det finns faktiskt två olika gouache som fungerar lite olika. Så den första typen och den vanligaste tror jag, eller den som fanns först i alla fall, det är den här som har bindemedel som heter Arabic Gum. Och det, jag tror att det är det bindemedlet som gör att man kan återaktivera den här färgen när den har torkat. Att man bara lägger till lite vatten och så kan man använda det igen. Men så finns det en nyare typ av gouache, och det är en akrylgouache. Och jag förstår faktiskt inte riktigt meningen med den här. Då kan man ju lika gärna använda akryl om man ska ha en akrylbaserad gouache, för att då funkar de ju typ på samma sätt. Ja, förutom då att kanske den akrylen är lite tjockare. Ja, så bindemedlet, istället för Arabic Gum så har de använt sig av ett akrylbaserat bindemedel, vilket gör att det går inte att aktivera färgen igen. Har den torkat så har den torkat liksom. Men det finns ju också en liten nackdel med det här att färgen aktiveras igen. Och det är liksom att när du målar, då kan liksom det här lagret som har torkat blöda igenom till det lagret du målar. Om ni förstår vad jag menar. Så ja, men till exempel, jag kan visa en bild här. Där har jag målat typ rymden. Och när jag la på de här stjärnorna så målade jag med vit färg, men de har blivit rosa. Så att bakgrunden har liksom blödit igenom till lagret över. Men jag tror att det är liksom så här, men det är inte så stor fara, för jag tror man kan måla på ett lager vitt till och så har man löst det liksom. Ja, och sen till de två sista punkterna, och det är: vad för penslar ska man använda och vad ska man måla på? Och här återigen så är ju gouache ett vinnande koncept. Alltså för tänk er, akvarell, det målar man ju oftast bara på akvarellpapper. För att det blir ju inte snyggt när det blir så jättebuckligt på annat papper som inte kan hantera vatten så bra.
Och sen på duk och panå och så blir det ju liksom, det blir inte mycket färg som fäster eftersom att det är så mycket vatten, då kommer det bara rinna av. Och jag skulle inte rekommendera att måla akvarell på panå eller duk. Och akryl då, det målar man ju helst på panå eller duk, och det finns ju också särskilt papper framtaget för att måla akryl på. Men du kan ju måla akryl på typ trä och såna här saker också. Och sen gouache då, där är det lite så här att du kan måla det på allt det här som jag har tagit upp. Nej, men du kan måla det på akvarellpapper, du kan måla det på kartong, du kan måla det på mixed media papper. Du kan måla det på faktiskt nästan alla tjocka papper tycker jag, för att jag har testat lite olika papper och jag tycker verkligen att det funkar sjukt bra. Du kan måla det här på panå och duk. Eftersom att du har mindre vatten så fäster du ju bättre på panå och duk än vad akvarell gör. Så att du kan verkligen liksom spejsa ut när det gäller gouache. Och penslarna då. Jag brukar använda mig av, ja men både, alltså nu har ni kanske sett mig mest ha använda akvarellpenslar. Men jag skulle säga att man kan använda både akvarellpenslar och akrylpenslar. Vilket är toppen. För att köper du liksom gouache, då behöver du inte köpa några nya penslar om du redan har akryl och akvarell hemma. Då är det ju bara att ta de penslarna du har till det. Super! Oh, men jag tror faktiskt att det där var allt jag hade att säga om gouache. Är det någonting ni tycker att jag har missat så kommentera gärna det, så kan jag försöka svara på det i en annan video. Och är det så att ni gillade den här videon och vill ha fler såna här videor där jag pratar om lite andra olika medium, så klicka tummen upp vet jag. Kommentera gärna vad ni tycker själva om gouache, om ni har testat det eller om ni vill testa det. Ni får ha det superbra, så ses vi i nästa video. Hejdå!